Ja, Jones, 1-1 mot AIK är ett resultat man kan vara nöjd med. Ja, nöjd. Man ska aldrig vara nöjd när man har spelat 1-1, men jag tycker de hade första och vi hade andra, så det är ganska okej i alla fall. Du fick återigen börja på bänken. Som sagt, det är inte jag som tar ut laget, så man får göra det bästa av situationen och spela när jag får spela. Spelar jag inte, det är inte mycket mer jag kan göra. Men jag som satt på läktaren, jag var ganska skraj efter första halvlek. AIK spelade riktigt bra. Stressade er mycket? Ja, de spelade som sagt. De spelade riktigt bra i första halvlek och vi hade andra halvlek. Så det är ganska okej i alla fall. Vi ska vara nöjda med borta poäng också. Och försöka vinna hemma matcherna. Så det blir kul att se om vi kan vinna våra hemma matcher nästa. Och där på slutet, vem var det som skulle ha lagt straffen? För inte var det Thiago? Ja, det vet jag ingenting om.